Före detta statsministern Fredrik Reinfeldt och Roberta Alenius väntar barn. Paret gick ut med nyheten på Alenius Instagramkonto på lördags eftermiddagen och nytillskottet i familjen är beräknat till maj. Ja, men jag hade kontakt med Roberta Alenius för 20 minuter, en halvtimme sedan. Då hade hon ännu inte gått ut med den här nyheten att de ska bli föräldrar, hon och Fredrik Reinfeldt. Men hon bekräftade det i ett sms och bad mig titta på Instagramkontot, och i samma ögonblick så publicerade hon då bilden på en stork. Och sen har jag haft kontakt med henne här nu då senaste halvtimmen, och hon säger att de är väldigt glada, både hon och Fredrik, över det här förstås, och att de nu håller tummarna för att allt ska gå bra. Barnet är beräknat till maj, maj månad alltså i år. Sen så säger hon också då att Fredrik Reinfeldt, han är just nu på väg till Afrika på ett jobb. De är väldigt lyckliga naturligtvis och glada. Roberta Alenius var Reinfeldts presschef under hans tid som statsminister. Och de två bekräftade att de var ett par i februari 2015.